Patrik Hildström, Assa-gänget här. Otroligt härligt att vara tillbaka på scenen. Oj, oj, oj. Fredrik Lindström, Hassan-gänget, är tillbaka på scenen och har börjat med en ny grej. Vi håller på att turnera lite grann, om ni lugnar er lite grann. Jag vet att det är härligt att ha med här. Jätteroligt. Okej, vi snackar lite tjuvringningar. Vi åker runt nu som sagt, vi börjar södra Sverige, blir min tur. Vi snurrar lite flaska, jag och Christian Lok. Så sa vi, okej Christian, tar du södra Sverige och börjar norr så möts vi i mitten va? Nu är jag i Lund va? Ska du tjuvringa till en slaktare som inte ligger speciellt långt härifrån? Jag är inköpsansvarig på McDonalds. Det är fredag kväll. Köttet har tagit helt slut. Och vi ska höra vad slaktarna har sägande. Så nu håller käften här så låter det som är för mitt kontor också. Nu ser jag. Tror jag kommer ihåg numret. Sådär ja. Ja tjena, Fredrik Lindström här från McDonalds ja. Ja just det ja. Nu har det tagit slut här ska du se slaktaren. Jag är helt slut. Det finns inte epinal kvar. Jag är i skafferiet alltså. Det är inte klokt nej. Ja just det ja. Ja just det ja. Ja, där satt den. Woo, där satt den. Riktig Hassan. Käfrik Lindström, Hassan-gänget här. Nej, sen gjorde vi vidare så här. Utvecklade lite. Jag ringde lite mer long distance kan man säga. Ringde ner till Bosnien, till de som behöver oss. Så sa vi, kära killar, här har ni allt vad ni behöver. Förnödenheter, mat, vapen va. Kommer med massa flygplan. Så många ni vill va. Kommer jag aldrig. Woo, ja, det är roligt. Nej, jag höll på med tjejen innan jag gick hit lite grann så här också. Rulla omkring riktigt ordentligt i sänghalmen. Jag trodde vi skulle få se Varanteatern. Kan du glömma gubben? Nej, det är inte roligt. Jag har ju min flickvän så här som jag tycker om jättemycket. Jag låg ju där hemma, höll på riktigt ordentligt så här. Smekte henne, rullade runt i sänghalmen. Troligt uppskattat. Kom jag aldrig. Nej, det är roligt.